Kristin, vilken häst ritar du nu då? En mudasch. Är det det? Ja. Han är ju... Vem, den under då? Vilken är det? Applejack. Ja. Det ser man ju på märket. Ja. Schysst. Och du är duktig, Gulla. Tycker du det är roligt? Mm. Vad säger du? Ja. Jag älskar dig. Nu är bara håret och svansen kvar. Mamma, behöver jag en bil? Vad säger du? Mamma, jaha.